Är det bättre vi lägger dem på den sidan då? Thank you.
Här är bara att skrapa lite grann på ytan. Det finns mer att se i respektive station. Är det temporär eller? Ja, det är bra. Bara till bygg. Man trycker in mycket frisk luft och trycker bort det i tunnet. Så kommer återluften tillbaka upp. Det här är
Så att här är min bil med en servicetunnel. Det ska hända någonting i alla klubbar. Right above us. Sen hade det där Subway, Stockholms tunnelbana. Bauhaus, ja. Så här är det plattform. Escalators here. These are Otis escalators. I long time Otis installed or some escalators. My sister. As you can see, there's another ramp down there, and it should be elevators in the middle. Thank you.
just on the platform. I haven't even installed escalators yet. It's the wrong flow, that's right. And there, with the lift in place, they're building a lift shaft through the hole on the roof.
Jaha, vad har vi här då? Vad har vi här då? Mellantorget. Det är väl där man tas till när man ska till ända utgången, va? Ja, precis, precis. Man går till så det här är väl så här med en sorts servicetunnel eller utrymningsväg, va? Ja, precis. Det här är bara arbets... Nej. So, that was about it.
Oh.